Ett hus. Ett vanligt hus i en vanlig stad med vanliga människor. Sedan i morse dock annorlunda och nytt på ett sätt som det inte var igår. För i morse kom bredband till huset. Den sista anslutningen mellan husets nät och stadsnätet gjordes 14 kvarter bort. Så nu har alla i huset tillgång till 10 megabit per sekund. Rätt in i lägenheten, rätt in i datorn. Det är 5-20 gånger mer än vad andra bredband och 200 gånger mer än vad det kraftigaste modemet klarar av. Själva installationen var enkel, i princip inte svårare, mer tidskrävande eller besvärligare än att dra in ett telefonjack. Riktigt bredband på 10 megabit per sekund kommer inte genom telefon eller antennkabel, utan egen sladd som går direkt in i datorn. Klockan 9.03 måndagen den 24 april 1961 flöt några mörka pinnar sakta upp ur vattnet nedanför Kastellholmen i Stockholm. Det första du kommer att uppleva är hastigheten och tillgången till saker som du inte tidigare kunnat använda eller se på. Havskräfterna, de har kokat upp en rejäl kraftig lag med rätt hög sälta. Vi har dillstjälkar och lite vitlök och så ska det bli riktigt gott. Sam was hoping to start her new life with Jerry. But there's been a sudden change in plans. You get in a flight to Mexico, you pick up a pistol, bring the gun back to me. I was under the impression that... Med bredband kan du vara uppkopplad dygnet runt. Och du betalar samma fasta månadskostnad på några hundra kronor i månaden, hur mycket du än utnyttjar det. Bredband ger tillgång till sport i direktsändning. Möjligheter att följa föreläsningar. Du kan hämta hem musik. Äntligen, Marie Fredrikssons bästa. Du kan hämta hem bilder, filmer. We are running out of time. And if we fail,
We must wait another 5,000 years. Well, I don't know about you, but that's more time than I'm prepared to commit to this enterprise. Du kan i ett rasande tempo ladda hem dataprogram eller leta igenom databaser. Ingen behöver ockupera telefonen för att surfa på nätet och din telefonräkning kommer att bli normal igen. Alla i familjen kan ha egna hemsidor och egna mejladresser. Ett hus. Ett vanligt hus i en vanlig stad. Här var det bostadsrättsföreningen som tillsammans med bredbandsbolaget först bestämde hur och när installationen skulle göras. I andra hus kan det vara fastighetsägaren som tar initiativet eller hyresgästerna. Nu finns det där i alla fall. Anslutet till resten av världen. I övrigt är allt som vanligt. Klicka på länken om du vill veta mera.